is the end. Man hör ju kanske något även under vatten. Jag tänker att det borde ju bli ett sånt ljud. Vill du hoppa in med mig och ska vi prova? This is the end. Jag har verkligen kämpat här nu under inspelningen och det var jättejobbigt med alla kläder på. 30 grader in i rummet här på Himlavalvet. Ytterligare 30 grader i vattnet, 33. Massor kostym på mig, det kändes som 47. Jag hade aldrig tänkt att det här blir så jobbigt för min kropp att göra det. Att hoppa in och kämpa och göra. Tack att ni tittade på min musikvideo till Skyfall. Och kämpa hårt. Det är mycket mer att göra.